Hej och välkomna till detta webbinar som vi på Ideal Group håller i samarbete med Seco Tools. Mitt namn är Henrik Jaxner och jag jobbar som lösningsarkitekt inom NXCAM här på Ideal Group. Idag ska jag huvudsakligen presentera en ny operation i NXCAM som heter Multi-Axis Roughing. Det är en simultant femaxlig grovfräsningsoperation som kommer hjälpa många av våra kunder att spara både maskintid och programmeringstid. Men jag ska också kort visa en egen produkt som vi håller på att utveckla och som är en tilläggsprodukt till NXCAM. Denna produkt kommer att hjälpa många av våra kunder att bli supereffektiva med att snabbt bygga upp sin fixturering i NXCAM. Och till sist så kommer jag lämna över till våra vänner på Seco Tools som ska visa maskinbearbetningen samt prata om fördelarna med deras verktyg som vi har använt oss av i det som vi kommer visa från NXCAM. Så, nu kör vi igång! Först så tänkte jag visa vår egen produkt som vi håller på att utveckla. Det är alltså en tilläggsprodukt till NXCAM som kan hjälpa er att automatisera stora delar av jobbet med att bygga upp fixtureringen och få detaljerna på plats för att snabbt komma igång med programmeringen i NXCAM. Här finns det timmar att spara varje vecka för många CAM-programmerare. Så låt oss titta närmare på vad det är för något. I demonstrationsvideon som ni ska få se här så kommer vi gå från det här till det här. Ni kommer få se hur enkelt vi initierar en CAM-beredning från det att vi öppnar CAD-modellen tills att vi har fått maskiner och fixturer på plats enligt bilden här. Allt på mindre än 1,5 minut. Vi rullar demonstrationen så ska ni få se. Vi börjar alltså med att öppna CAD-filen som vi ska programmera i NXCAM. Via en automatiserad funktion så skapar vi sedan en så kallad CAM-masterfil som är associativ till originalmodellen och som vi sedan associativt använder oss av i alla steg i beredningsprocessen. I CAM-masterfilen adderar vi ämnesmodell. Sedan ser vi här hur enkelt vi definierar de ytor som vi vill positionera detaljen mot i fixturen i vår CAM-beredning. Detta kan göras för automatisk positionering av detaljen i både tempo 1 och tempo 2. När det här är klart så initierar vi första tempot för vår CAM-programmering. Här ser vi att detaljen är korrekt positionerad i ett skruvstycke som vi fick från CAM-mallen. Men via vår egen automationsdialog så kan vi här enkelt byta ut, lägga till eller ta bort allt från basplattor, kuber, pyramider, adaptrar, skruvstycken, sjuckar, backar till maskiner för maskinsimulering. Och vi kan addera upp till 4 stycken detaljer för bearbetning i samma program. Här finns också friheten att manuellt förskjuta och rotera positioner för respektive komponent i assemblyn. På bara några sekunder så ser vi här att allting riggas i grafikfönstret enligt våra inställningar i dialogen. Sedan ser vi här också en automatisk funktionalitet som definierar vilka modeller som motsvarar detaljerna och ämnena för CAM-programmeringen samt för maskinsimuleringen. Och redan nu är CAM-programmeraren redo att börja skapa bearbetningsoperationer. Det här jobbet tog alltså mindre än 1,5 minut. Våra tester har visat att man kan göra den här typen av arbete upp till 95% snabbare med vår automatiseringsprodukt. Och alla fixtureringskomponenter och det ni såg här är självklart sånt som anpassas till er verklighet. Det finns mycket mer fina detaljer att visa runt den här produkten. Så har ni frågor eller vill veta mer så hör av er till oss på Ideal Group så visar vi gärna mera. Nu så ska jag berätta lite mer om den nya operationen Multi-Axis Roughing som har kommit i NXCAM. Det är alltså en femaxlig grovbearbetningsoperation som kan använda sig av samma bearbetningsstrategi som används i operationen Adaptive Milling som kan reducera bearbetningstiden med upp till 60%. Det är alltså en bearbetningsstrategi som i Sverige känns som dynamisk fräsning. Men nu kan vi alltså erbjuda denna effektiva grovfräsningsstrategi i ett femaxligt utförande. Multi-Axis Roughing kommer att hjälpa många kunder att spara både maskintid och programmeringstid. Denna operation bibehåller konstant spåntjocklek och använder stora skärdjup med små radiella ingrepp, vilket möjliggör höga skärhastigheter som maximerar materialavverkningshastigheten. Samtidigt som operationen ger minskade vibrationer och minskad värmeutveckling. Operationen är också lätt att programmera
och det gör att man kommer närmare detaljens form med färre operationer och färre uppspänningar. Detta minskar också behovet av restbearbetningsoperationer och kan samtidigt förkorta finbearbetningsoperationerna. Kombinationen av alla de här fördelarna medför att man kan minska programmeringstiderna, minska maskintiderna och få en ökad verktygslivslängd. Så, nu ska vi visa hur lätt man skapar en operation med Multi-Axis Roughing. Man klickar helt enkelt på Create Operation, väljer Multi-Axis Roughing och sedan specificerar vi Drive Floor som kommer att driva verktygsvektorn. I det här exemplet så använder vi oss också av Containment Loop för att begränsa operationens bearbetningsområde. Och sedan är det bara att generera operationen. Och när det är klart så kan vi enkelt spela upp verktygets rörelse över verktygsbanan. Ni ser här att operationen automatiskt hittar det största öppna området inom regionen och applicerar där ett spiralformat skärmönster för att minimera verktygsbanans längd. Sedan jobbar den sig fram med bågformade rörelser som sträcker sig över hela regionens bredd och lyfter hela tiden verktyget lite grann från botten när den förflyttar sig till nästa skär. Operationen ser till att hålla en konstant ingreppsvinkel med fräsen hela tiden för att ge ett så gynnsamt skärförhållande som möjligt, vilket gör att vi kan optimera skärdatan och öka materialavverkningshastigheten i dessa operationer. I detta fall ska vi bearbeta aluminium, så här kan vi välja zigzagmönster istället. Det innebär att vi tillåter operationen att även använda sig av motfräsning och vi kan på så sätt minska verktygsbanans längd och med det bearbetningstiden. Vi ser här på animeringen att verktyget bearbetar sig fram med både med- och motfräsning i varannat skär. Vi kan självklart också verifiera materialavverkningen i NX-CAM. Här kan vi analysera och mäta hur mycket material som är kvar att bearbeta för kommande operationer. I NX-CAM har vi också möjlighet till integrerad NC-kodsdriven maskinsimulering. Här ser vi samma operation verifierad med maskinsimuleringen där vi får full kontroll på kollisioner och eventuella överskridningar av axelbegränsningarna, samt en mer korrekt tidsanalys. Här ser vi också exempel på hur vi kan använda Multi-Axis Roughing till att femaxligt grovbearbeta ett öppet område över en friformsyta. Så, återigen, för de rätta applikationerna så kan ni minska programmeringstiderna, minska maskintiderna och få en ökad verktygslivslängd. Till sist nu så vill jag bara summera lite av de andra operationerna som vi använt oss av på den här detaljen. Vi har använt oss av operationen Wall Profiling med rampning för att bearbeta ytterprofilen med en vändskärsfräs från Seco Tools. Vi har också använt en liten centrumskärande fasfräs för att gravera logotyperna. Och för att finbearbeta sidorna på fickorna så har vi använt oss av operationen Contour Profile som kommer ge oss en femaxlig valsfräsning för alla fickor i en och samma operation. Och till sist en fullradig fräs för att finbearbeta toppytan med operationen Contour Area. Nu tänker jag lämna över till Jorma som ska visa maskinbearbetningen och berätta lite mer om de skärande verktygen som vi använt oss av på den här detaljen. Jag som ska presentera filmen heter Jorma Koskinen, jobbar på Seco Tools AB på svenska försäljningen som produktspecialist på fräsverktyg. Och jag kommer här att presentera lite grann om lite av verktygen under körningen här. Första fräsen är i familjen som vi kallar för streck 97-fräsen. Det är en speciell aluminiumfräs som går att använda både till planing, hörnfräsning och kopiering. Och den ligger ju faktiskt också i vårt katalogsortiment i kopierfräsen. Och det har bland annat att göra med att den har en väldigt kraftig rampningsvinkel. Lite beroende på vilken diameter och storlek. Den största rampningsvinkeln är 15 grader som vi har med den. Vi ser lite grann när han kör fram och tillbaks här. Och vi har ett AE-mått som är ungefär 10%. Vi har också som vi ser, vi kör inte med kylning. Och det har att göra med att den här aluminiumsorten som vi åker i
är lite hård och spröd så att vi har inget behov egentligen av att kyla. Ytorna kommer att bli lite sämre i och för sig för att vi inte har någon kylning och att spånorna kan slå lite grann i ytan. Sen har vi AI-måttet, det bara gör också att vi har de här 10%, men gör att vi inte har ett behov av kylvatten utan det kladdar inte. Nästa fräs är en JH40. Det är en tvåskärig 8 mm pinne. Speciellt för aluminiumbearbetning. Tvåskärigt gör att vi har ett större spånutrymme så att vi har plats för spånor. Och även här så kör vi torrt. Och vi har ett AI-förhållande på ungefär 10%. Vilket också gör då att vi inte får så att säga spånorna till att fastna i fräsen. Utan de flyger ut ur fräskropp. Vi kan köra torrt. Även här skulle det kanske vara föredragande att köra med kylvatten eller smörjning för att få en bättre yta. Men för att ni ska se lite grann vad som händer så kör vi lite torrt här. Spiralinterpolering är ett av de effektivare sätten att göra starthål för att sedan utvidga och köra mer i med större utrymmen efteråt. De flesta idag pratar ju om 10% i AI, men det går att köra mer också, men i det här fallet med torrkörning så ville vi inte ta mer än 10%. Den nya normen idag är ungefär 20% i AI. Finbearbetning av väggarna i detaljer. Det här är då en JS 534, en fullradiofräs, diameter 16. Och här så gradar vi kanterna plus att vi gör lite nedsänkningar ute i hörnen så det blir en kopierrörelse på den. Sista fräsen är då en JS 509 för att gravera med. Och här har vi blivit tvungna då att använda kylvatten för att diametern är bara 0,8 och här är vi oroliga att vi kommer att få att det kladdar igen i fräsen när vi kör typ spårfräsning i gravering. Tackar så mycket för att ni har tittat på video och vi lämnar över den tillbaks igen till Ideal.
Tack så mycket Jorma för det. Nu har vi gått igenom det som vi skulle här idag. Jag hoppas att ni tyckte det var intressant och givande. För er som vill se mer om det vi har visat här eller om någonting annat runt NX-CAM, så hör av er till oss på Ideal Group så visar vi jättegärna mera. Och vill ni snacka verktyg så kontakta våra vänner på CK Tools. Tack för att ni ville titta och förhoppningsvis på återseende.